Ebba, hoppas allting är fantastiskt bra med er och att ni har en jättebra onsdag, kanske. Igår var det nyårsafton. Jag hoppas ni hade superkul, jättemysigt och att ni sköt många raketer. Själv så sköt vi många raketer och jag hade hela min familj här och deras sambosar och massa barn. Jag hade jättetrevligt. Ni kan kolla in bloggen om ni vill för att se bilder på det. Josefin också var självklart här, så vi delar bloggen med. Just nu så är jag i vårt hus och ni har inte sett huset än, men jag kan tyvärr inte visa er det nu för att mina barn sover och sen så har jag min laddare här uppe. Min telefon håller på dö. Jag står så kråka som ni ser. Hör att det är helt risigt. Det är massa spray i det sedan det igår. Så det är inte så särskilt fräscht alls, om jag får säga det själv. Men ni förstår med det. Jag är på topp. Jättetopp. Men jag vet inte riktigt vad jag ska prata om. Jag lovade att jag skulle prata om finna. Men jag har inte kollat upp den. Men jag ska försöka göra det till senare. Jag har även gjort en film till som håller på att ladda upp. Jag vet inte vilken som kommer först. Det ser ni. Jag har också pratat med en person. Jag tänker att nämna några namn. Och jag fick lära mig där att de som tar er energi och gör er ledsna eller bara snor er energi, ni vet när ni är så här, wow, jätteglada och sen helt plötsligt så kommer en liten person som bara, så blir ni helt nedstämda, ni blir irriterade, ni blir sura och ledsna kanske och sådär, så skippa personen, stick, bara liksom gå till någon som gör er glad istället. Alla har vi dåliga dagar, absolut, till och med jag. Kolla, jag har inte sminkat mig. Men jag är glad för det. Så håll er till de som inte snor i energi. Energitjuvar är inte någonting att ha. Utan håll er till de som ger er energi. Och som ni kan ge energi till. Jag fick också lära mig innan det nya året att... Ni vet när man är så här, typ nere och det känns att ingenting går bra. Och så plötsligt ska det komma någon fram till dig och bara säga, alltså du är värdefull. Man bara, va? Ja, du är värdefull, du är bra som du är. Och då blir man så glad. Men det visste ni säkert redan och det visste jag. Men jag var lite allmänt irriterad i förrgår. Av olika anledningar. Och så kommer då min syster sambo fram till mig. Och så säger han bara till mig, Nathalie, du vet ju om att du är jättevärdefull. Att du är perfekt som du är. Och då blir man glad. Så. Ge uppmuntrande kommentarer till dem ni har i er familj. När ni ser att de är ledsna. Eller till vänner. Eller till, ja, vem som helst. Alla behöver vi komplimanger och uppmuntran. Uppmuntran. Det kan alla behöva för då blir vi jätteglada. Det är inte kul när man ska gå runt och vara sur eller ha kompisar som mår dåligt eller så. Utan försöka sprida glädje och värme och uppmuntra. För det ni ger får man oftast tillbaka. Och får man inte tillbaka det, då gör man inte igen. Så är det. Ibland är det också så att man kan ha vänner som mår jättedåligt. Som man ger och ger och ger till, men det uppskattas aldrig. I alla fall inte i former som man själv ser att det uppskattas. Jag själv, vissa som jag ger jättemycket uppmärksamhet till och lägger min kraft och energi i jätteofta. Och så känner jag bara ibland att, vad får jag ut av detta? Vad finns jag i detta? Kan aldrig den fråga mig hur jag mår eller vad jag gör, utan är det alltid jag som ska se till att hon, den det mår bra? Så när jag finns, ibland så önskar jag att det jag gav fick man tillbaka. Men av vissa olika anledningar så kan det ju faktiskt vara så. Men sen så avgör man ju själv om man är kvar som vän eller inte. Nu ska vi inte vara negativa. Har ni varit snälla så ni har fått några pepparkakor. Ni säger mina barn har varit riktigt snälla så jag har inga pepparkakor kvar. Jag babblar så mycket jag får i pressen. Men det var någon också som ville att vi skulle göra en morgonrutin. Och det ska jag försöka fixa imorgon.
Kan inte garantera att min frilla är snygg imorgon. Den kommer nog vara värre imorgon. Tror jag. Jag har en klämma eller så kan jag inte sätta upp det. Så ni får stå ut med flottet. Helt enkelt. Men, ta nu positiv energi och var jättenöjda och glada med livet. För fan, det är 2014. Ursäkta jag svär. Får man inte göra. Får lägga en 10 i baken. Svarbaken. Nej, men var positiva och glada inför det nya året. Det som har varit har varit. Nu sätter vi tänderna i framtiden 2014 och kör järnet. Eller hur? Jag är med och ni är med. Så nu kör vi. Puss hej! Glöm inte att vara rädd om mig.